Du har sagt vid något tillfälle, jag minns inte när det var, apropå det här med antirasism och rasism, att egentligen är två sidor av samma mynt, att det hänger ihop, att de gör det varandra nästan, som vi ser det idag. Minns du vad jag menar? Nej, jag har ingen aning om vad, jag kommer aldrig ihåg vad jag säger, men det låter väl, det kan jag väl hålla med om det är jag som har sagt det. Det är kul om du säger emot dig själv. Det älskar jag att göra också, men... antirasism och rasism, ja, jo, men det kan man väl se som två sidor samma sak. Som jag tänker nu, mer är väl att det är så svårt att komma fram till en definition av vad rasism skulle vara. Mm. Där kan jag tycka att rasism och konst har väldigt många likheter. Att det är så extremt svårt att definiera vad det är eller inte är. Och jag förstår att det här blir ännu svårare för människor som inte har någon personlig erfarenhet av rasism. Men, för att det kommer ofta vita människor till mig och frågar hur de ska bli bättre antirasister eller hur de ska bli mindre rasistiska. Och då tänker jag att man kan alltid... jag skulle säga att det är lite som med feminism. Att om man inte är liksom... Man behöver inte vara antifeminist för att vara antifeminist. Det räcker bara med att inte vara feminist. Ja. Och på samma sätt så om man inte är antirasist, om man inte tänker själv kring hur man kan vara mindre rasistisk, då är man antagligen mer eller mindre rasistisk. Omedvetet eller ej. Och mycket rasism är nog omedveten. Men om man då vill göra en ansträngning, då kanske man bör tänka på hur man är antirasistisk och vad man gör. Räcker det med att sätta en svart ruta som sin profilbild? Liksom? Eller är man villig att gå lite längre? Räcker det med en svart ruta? Det där får ju var och en avgöra själva. Jag kan inte styra över folks liv. Nej, men vad tycker du? Jag tänker att en så här svart ruta eller att liksom lägga på en så här blågul flagga på sin profilbild är ganska patetiskt. Och att det mer invaggar folk i en så här falsk trygghet av att de gjort någonting. Jag är klar nu. Ja, som egentligen inte gör någonting. Ja. Så att, nej, jag tror inte det räcker. Nej, jag håller med. Och jag vet inte om jag kanske säger emot det här, det kanske jag gör, men det är därför jag har också svårt för de här epiteten, för att jag ibland upplever att människor använder epiteten som ribbons, som pins, att du kan liksom köpa liksom dig till antirasism genom att betala 10 kronor och ha en pin där det står vilar olika, och jag vet att du inte gör det. Jag vet att du inte gör det, för allt du gör, alla dina handlingar, hela ditt liv visar på att du inte gillar olika. Så därför blir ju den där pinnen blir ju liksom det blir ju nål i ögat snarare än att det blir en befästning av att du faktiskt är antirasist. Skit i pinnen. Såhär, gör någonting istället. Ja. Såhär, agera på det. Och jag tror medvetenhet räcker väldigt, väldigt långt. Men att kalla sig för saker, det är därför jag säger... gå ut och manifestera liksom där, mot rasism, eller ha en pin där det står jag gillar olika, bara, nej men skit i det, gör någonting som kanske till och med känns lite för dig istället, så här. Men jag tänker så här med antirasismen och rasismen, hur den hänger ihop, att ibland kan ju antirasismen i sig bli extremt polariserande och uppdelande och rasistisk, att det blir så här, men nu ska vi räkna skallar, liksom. Nu ska vi räkna hudfärg. Hur många svarta sitter det i rummet? Men exakt, ja, men där är ett bra exempel på hur antirasism och rasism liksom, det är väldigt ihopgyttrade. Det var faktiskt någon som tyckte, jag kommer inte ihåg, det var någon diskussion om någon Berlinklubb eller vad det var, och liksom hur den skulle vara rasistisk, och hur, det var en svart kvinna, tror jag, som faktiskt föreslog att man skulle räkna hur många svarta personer som var på klubben. Jag bara, jag försöker, hur blir det mindre rasistiskt? Ja, då börjar jag räkna svarta. Okej. Men... jag fattar ju var de kommer ifrån. Ja. Alltså jag förstår ju vad de vill åt. Men så är det som att det går snett. Ja. För att om du tittar på ett rum. Jag ska ta något exempel. Okej, jag tar ett exempel. Från bokmässan, jag minns inte vilket år det var. Så är det en panel. Där det sitter en massa vita människor och pratar om N-ordet. Och Elisabeth Olsson Wallin
tar en bild på en mörkhyad städare som står i förgrunden. Mm. Och sen den här helvita panelen. Mm. Jag tycker det är en jävligt intressant bild. Mm. Det betyder inte att lösningen på det är så här, okej, okay, nu ska vi ha 50-50. Liksom. Mm. Vi ska ha 50% vita, 50% svarta. Ja, men det finns väl en poäng i liksom hur man gör det också. Mm. Men att det bara är en hel vit panel som pratar om N-ordet. Det finns ju någonting problematiskt i det också. Ja, nu kanske jag gör en jätte far-fetched association här. Men jag tänkte på det mycket kring vad som intresserade mig mycket de senaste veckorna. Det här med Will Smith. Ja, ah, kör. Det här är kul att snacka om. Jag hamnade i riktiga så här Facebook-bråk med folk därför att deras reaktion var så här, vad skönt, äntligen någon som står upp för så här förtrycket mot disabled people, och liksom som att Will Smith var någon slags försvarare av, vad säger man, disabled på svenska? Funktionsvarierade. Vadå, för att hon hade alopecia? Alltså det är inte liksom leukemi vi snackar om. Nej, och jag också säger, men du kan inte säga att håravfall är... Hon har skabb på huvudet, alltså vad... Ärligt talat, om vi ska vara riktigt ärliga här. Jag tittar på hennes bild genom historien och jag tror att hon själv har nämnt det. Hon har ju liksom rakpermanentat och blonderat sitt svartkrulliga hår i 40 år. Om det börjar trilla av efter det här så är alltså, det är inte ett handikapp. Så att jag blir ganska upprörd när folk börjar. Men du vet, det var många queers liksom, som bara, äntligen någon som står upp mot bullying. Sen häromdagen så hade vi då, det var inte Chris Rock utan det var en andra, David Chappelle, som blev överfallen igen. Ja, på scenen. Precis. Det var ju bara som ett brev på posten. Mm. Men jag blev så upprörd över att de någonstans tyckte att så här, det här är att stå upp för en utsatt grupp. Alltså när det själva verket är Will Smith som är bullying? Ja. Alltså utan tvekan. Ja, exakt. Men också hur då... Det hade kanske varit möjligt att ha ett samtal om, okej, ska vi reta folk på grund av hur de ser ut eller vad det nu kan vara för något, om inte Will Smith hade slagit honom på käften. Mm. Men nu gjorde han det, då överskuggade det allt. Mm. Den här andra diskussionen blir omöjlig att ha på grund av det. Och alltså, frågar du mig så ska vi skoja med alla om allt. Alltså, ja. Det är humorns förtjänst. Mm. Och Chris Rock gör sitt jobb. Det är inte som att han är ganska, alltså han är, jag tror det kallas för blue collar comic. Jag tror att han är ganska så här, ganska städad ändå. Och Rose, alltså Ricky Gervais, alltså har ni han är ju ännu brutalare. Ja. Det är väl för fan ingen som gått upp och han borde ju få en smäll, alltså om man ska tänka och så. Och liksom Jada Pinkett Smith, hon verkar rätt psycho. Men hon är också en där multimiljonär, supersnygg Hollywood-kändis. Hon får fan ta det. De sitter längst fram på Oscarsgalan. Ja. Alltså, kom igen. Ja. Det är inte dygg. Det är inte dugg. Det är inte dugg synd om dem. Och sen så finns det ju såklart, det finns ju lidande och smärta i alla människoliv. Mm. Men jag menar, sitter du längst fram på Oscarsgalan, du vet att världen är komiker. Du vet att det är Chris Rock dessutom. Du kommer få dig en känga. Nej, men jag älskar att hon nu är hur sa man det? Varierad? Funktionsvarierad. I rest my case. Alltså, det är bara, fan, nej, men för jag tar såna här saker på allvar och jag är absolut för inkludering och liksom att folk med diverse whatever ska få tillträde och access till allt. Yeah. Men att kalla Jada Pinkett Smith för funktionsvarierad, det är liksom för mycket för mig. Då lägger jag ner. Vet du vem Andrew Schultz är? Komiker. Mm. Otrolig. Alltså, han är så jävla stjärna. Han var ganska tråkig innan pandemin. Mm. För då körde han så här vanliga stand-up-rutiner på olika klubbar. Så där. Men så under pandemin så hände någonting. Han började göra YouTube-klipp. Och sen så började han göra crowdwork, som är liksom en subgenre i humorn i sig. Och så istället för att stå upp och köra sin rutin så började han så här, okej, så vilka är ni och var kommer ni ifrån? Och så blev han jävligt bra på att fånga upp det som hände i rummet. Mm. Och man märker också att folk älskar ju hans närvaro och hans sätt att fånga upp och kunna spela på, associera det som händer och sen koppla ihop. Han är briljant på det. Och så vid något tillfälle så är han Denver. Och så sitter det en snubbe längst fram i rullstol bredvid en otroligt vacker kvinna som de verkar vara tillsammans eller gifta på något sätt. Och man tittar på den här snubben och så tittar han på kvinnan och så tittar han på snubben och bara, dude,
nice. Så mm. Och så börjar han så här prata med honom, och den här killen har jättemycket självdistans, jättemycket humor. Så Andrew Schultz börjar roasta honom. Och bara, du måste vara svinbra i sängen. Alltså, har du stor kuk? Vad är grejen? Är du rik? Mm. Han bara, nej, jag har inga pengar. Han bara, då är det nog kuken. Och du vet, alla tycker det är jätteroligt, för att det är hans sätt att inkludera honom. Hade han bara tittat på honom och sen gått vidare till nästa person, ja, men då betyder det ju att du och jag är inte samma. Mm. Jag inkluderar inte dig, och du är fragil och lättkränkt, så jag tänker inte skoja om dig. Mm. Så det han gör där är att han bjuder in den nästa, och han tycker det är svinkul. Mm. Alltså, de flesta människor som tillhör någon slags minoritet har ju ganska tjock hud. Eller hur? Alltså, det är min erfarenhet i alla fall överlag, att så här, ju mindre minoritet någon tillhör, ju hårdare hud har de. För du måste. Ja. Annars, vad fan, annars tar du livet av dig för att det är så jävla hårt. Ja. Men så, det roliga är att det är ju inte Will Smith själv som tycker skämtet går överstyr. Mm. Han sitter ju och garvar en sekund innan. Mm. Och sen så ser man hennes, du vet, man ser hennes lite bitchiga blick. Mm. Och sen så klipper kameran till Chris Rock, och jag slår vad om att hon tittar på honom och bara, skulle inte göra någonting. Mm. Varpå han känner, oh, jag måste, det är ju någon slags så här hederskultur. Liksom. Ja. Nej, men hela det här förspelet med hon satt och liksom förnedrade honom ett år innan i sin Red Table Talk och liksom pratade om att han aldrig tillfredsställer henne sexuellt. Det är helt sjukt att sitta och prata om sin partner. Gränslöst. I sin egen talkshow, yeah. Och typ förklarade, ja, nej, men jag hade ju en affär med vår gemensamma kompis. Mm. Eller kompis till mitt barn. Mm. Det är så jävla psycho. Jag förstår inte.